Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så har jag en lång att göra lista som jag tänkte att vi skulle gå igenom och bocka av tillsammans. Om ni undrar vad det här är, så är det ett sånt här plåster som man sätter över finnar som minimerar finnen och också minimerar risken att man får ett ärr. Så det är därför jag har en liten sån här konstig plåsterbit i ansiktet. Jag vet inte helt vad jag ska börja med. Jag tror att vi börjar med att tvätta kläder. Det tar ju ändå några timmar för tvätten att bli färdig, så det är ganska bra att börja med det. Kolla på mina söta tofflor. De här var verkligen skitsköna. Så just nu har vi väldigt mycket vit tvätt. Jag ska även ha lite extra medel på vissa tröjor, tror jag, som är lite extra gula. Den här tröjan är helt ny, den köpte jag igår, så den behöver jag inte direkt. Den ska bara tvättas. Men sen så har jag så här tröjor som har, vet inte riktigt om ni kan se, men det är så här, huden har liksom färgat av sig på dem. Så jag ska försöka att lötlägga dem i sånt här medel, för jag köpte ett nytt tvättmedel just till det ändamålet. De här tröjorna är också så. Det är liksom, de har blivit så här lite gula. Så här i denna boken har jag det här. Det är någon sån här vanish grej. Så jag ska krana upp varmt vatten här nu i vasken. Och så en skopa av det här medlet då. Då står det att man kan liksom ha kläderna i det här vattnet i max 6 timmar. Vi provar lägga ner dem nu. Så. Har ju inte jättemycket plats. Om man säger så. Så får vi se om det här kanske hjälper lite på traven. Så sätter jag en timer på en timme. Så får det ligga en timme. Får vi se om det blir bra eller inte. Jag glömde ju visa er min att göra lista. Men här är allt jag ska göra i alla fall. Så under tiden som kläderna ligger där i det vattenbadet, så tänker jag att vi kan hänga in kläder så länge, för att jag har lite tvätt som är färdig som behövs hängas in. Som ni kan se här ute, hänger här lite mörk tvätt som jag har tvättat. Och dessa kläderna ska ju in här, i de här garderoberna. Så, då var alla kläder inhängda. Så skönt att ha fått undan tvätten. Den har faktiskt hängt på den tvättlinan i 3 eller 4 dagar nu. Då tycker jag att vi bockar av att vi har gjort det här. Jag har några punkter på listan som hänger ihop med varandra. Och det är alla saker som ska in i the walk-in closet. The walk-in closet är kaos. Så jag behöver verkligen fixa där inne så att man faktiskt kan gå in där. För just nu kommer man inte in där, för där står saker i vägen. Och det är väldigt störigt, för att vi har ju vårt lilla förråd där inne med produkter. Som om de tar slut så ligger det fler där inne. Och just nu går det att gå in och ta dem. Man kommer liksom inte åt. Så lite störigt. Så det jag ska försöka göra det här inne, det är att det här löpbandet som står här, det tänker jag att jag ska sätta allra längst in. För just nu står det ju verkligen i vägen. Sen så har jag ju varit på GKs. Så här är massa GKs saker som ska in i förrådet. Här inne står en tvättkorg som jag vill ha ut och sätta i badrummet. Och det är väl i princip allt som behövs göras där inne. Men det är en sån här grej som jag verkligen har skitit i att göra jättelänge nu, för att alltså det är så mycket saker som jag behöver flytta på och det känns bara jättejobbigt. Men nu får det faktiskt göras. Och nu kan jag börja lägga in allting som faktiskt ska vara här.
sen har jag ju massa tavelramar, alltså jättemånga, för att jag ska göra en tavelvägg. Så jag håller på att samla på mig. Så jag ska lägga dem i en låda här, som är typ så här inredningslåda, med saker som jag har köpt till framtida renoveringar. Så vi inte tar fram det än, det är lite grejer till köket och sånt. Så jag vill inte ta fram det förrän jag är färdig med renoveringen. Så nu kan man ju faktiskt gå in här och ta det man ska ha. Så här är ju liksom, ja men, avfallspåsar, engångsglas, schampo, duschkräm, sådana saker. Jättemycket ljus. Toapapper, hushållspapper, städgrejer och typ tandkräm och sånt. Och sen massa städgrejer där. Sen kläder, väskor, tvättmedel. Sen de här använder vi ju ganska ofta. De har vi ju med oss när vi handlar. Så de behöver ju ändå stå så att man liksom kan komma åt dem. Kattsand, vi har väldigt lite, men det ska komma en beställning den här veckan på ny kattsand. Så nu ser jag faktiskt mycket bättre ut. Lite mer ordning och reda. Sen då det som stod där inne, bland annat den här fläkten. Sen så har vi ju en till fläkt där. Det ska jag gå ner med i källaren sen. Och samma sak med den här flyttlådan. Och cykelpumpen som ligger här under. Den där, den ska vi ha i hallen. Och den ska jag nog också gå ner med i källaren. Då ska vi kryssa av lite saker. Sätta in löpband längst in. Det har vi gjort. Lägga in GK-saker. Det har vi gjort. Ta fram tvättkorg. Det har vi också gjort. Och den här tvättkorgen har jag ju då tänkt att jag ska ha här. Så att vi har de här fyra. Så hade vi förr, när vi bodde i vår trea i Ljungby. Då hade vi fyra så här, så att man enkelt kan sortera upp kläderna. Så är det så mycket lättare när man ska tvätta. För då är det bara till att kasta i allting som ligger i korgen. Man behöver inte hålla på att sortera eller något sånt här. Utan det är redan färdigsorterat. Och det sparar lite tid när man tvättar. Jag älskar att ha det så här. Vi kunde inte ha det så här i vår förra lägenhet för att den var för liten. Men här är ju plats. Så det är perfekt. Jag ska faktiskt ta och sortera dessa direkt nu. Så att de ligger mörkt och ljust. Så var det sorterat. En sak som jag stör mig på väldigt mycket här, det är den här dörren. Den är lite låg så det går inte att öppna. Den slår liksom i golvet. Så jag ska höja denna dörren så jag kan sluta störa mig på det. Så. Nu går den att öppna och stänga som den ska. Så då kan jag kryssa av, höja dörr på Ivars skåp. Nu har det gått en timme, larmet ringde precis. Så jag ska ta ut vattnet. Så. Och så tänker jag att jag kramar ur dem lite och så flyttar jag över det till tvättmaskinen. Och nu använder jag bara mitt vanliga tvättmedel. Som inte är blekande och så. Då kryssar vi av tvätta kläder. Nu ska jag göra en sak som jag har skulle att göra så himla länge. Men jag har bara skjutit upp det och så blir det aldrig av. Men vi ska koppla in robotdammsugaren så att vi kan börja använda den. Just nu så står robotdammsugaren här. Jag använde faktiskt den här om dagen för att jag städade i köket. Vi ska koppla in dockstationen så att den vet var den ska ta vägen. Och jag tänker att vi ska ha den typ här. Just nu ligger vår dammsugare här för att munstycket har gått sönder så vi har fått skicka munstycket på service. Så denna funkar inte att använda liksom på golven just nu för det är lite svårt att dammsuga med ett sånt munstycke. Vi flyttar på denna lite. Så tänker jag att dockstationen får stå här typ.
ska se om den kan hitta till docken. Den verkar inte ens vilja starta. Nu laddas den. Ja jävlar, nu börjar den leva. Under tiden som den laddar, för att det är inte bra batteri på den, för att jag använder ju den i köket. Och sen har den bara stått. Så där är nog bara typ så här 15% batteri. Så den får ladda. Och under tiden som den gör det så tänker jag att jag ska plocka undan här i vardagsrummet och hallen. Så att vi senare kan dammsuga och torka golvet här. Nu händer det någonting som absolut inte får hända. Och det är så frustrerande. Jag hade precis filmat när jag hade plockat undan allting här i vardagsrummet. Och en del i hallen. Så kommer det upp ett felmeddelande med fel på minneskort. Så då har allt det materialet försvunnit. Alltså jag hatar när detta händer. Och det betyder även att minneskortet har börjat gå sönder. Och det kommer inte funka att använda. Alltså behöver jag köpa ett nytt. Jag hatar att det här händer. Och det händer mig hela tiden. Alltså jag kan inte ha ett minneskort mer än ett halvår tror jag. Efter det så börjar de gå sönder. Och jag vet faktiskt inte varför. För att jag gör ingenting konstigt med mina minneskort. Men jag har i alla fall satt upp allting. Tagit upp allting från golvet. Som liksom låg på golvet. Även här. Så att robotdammsugaren kan dammsuga fritt här. Så jag antar att vi fortsätter i hallen. Jag ska även ta ställa den här korgen i soffan så att den lättare kan komma åt där. Och som ni ser, här är så extremt mycket katthår. De fäller ju något så kubiöst mycket. Det är bara några dagar sedan jag dammsuger det här senast. Och nu ser det ut så här. Och sen alla såna här leksaker som också är täckta av katthår. Oj, tar jag det nu, Selma? Alla såna grejer får man ju lägga så att de inte ligger i vägen. Jag har ju robotdammsugaren kopplad till mobilen. Så jag har ju en app här så att jag kan se den. Och vår robotdammsugare heter Sebbe. Jag kan ju se hur mycket batteri den har och sånt. Just nu har den 35%. Vi får vänta lite med att städa. Jag tänker att jag får ladda den lite till så att den... Jag tror nog inte jag fullladdar den. Jag vet inte riktigt hur lång tid det tar. Så att den har batteri till att i alla fall dammsuga vardagsrummet och hallen två gånger. Och sen vad heter det? Vårt torka en gång. Det är så dåligt väder idag. Alltså det har regnat typ konstant. Och det kommer ju såna här riktiga skurar. Jag tror nog att ni har hört det i bakgrunden för att det låter väldigt mycket. På min att göra-lista idag så har jag att ut och gå. Och även gå att slänga sopor. Och det känns inte jätteroligt i det här vädret. För det är verkligen alltså riktigt pissväder idag. Jag är inte taggad. Under tiden som den laddar, för det tar nog ändå ett tag, så tänker jag att vi ska måla färdigt ute på balkongen. Jag har ju börjat måla här. Det gjorde jag ju direkt när vi satte upp de här, så målade jag. Men här nere kan ju katterna stryka sig. Och om de gör det så kommer ju de vara fulla av vit färg. Och hela lägenheten kommer vara full av vit färg. Så det här har jag inte gjort än. Så det är där och där. Men jag tänker att idag i dagen. Ja, ni ser. Direkt här vid denna pinnen ska hon vara och stryka sig. Men idag i dagen vi målar här. Så du får inte lov att vara här nu, Selma. Så jag får stänga dörren där. Till sovrummet och sen den här dörren här. Och så får jag vara här ute själv och måla. Och sen så får vi hålla det stängt här tills det har torkat. Denna dörren är jättesvår att stänga. Man behöver verkligen... Det går inte liksom. Jag tror det är något... Alltså något foder här som typ sitter fel eller något. Kolla så ledsen. Åh, stackars mysen. Jag använder den här färgen. Det här är ju väggfärg. Det ska man ju egentligen inte använda på trä. Men alltså det funkar. Och
det ser bra ut. Så ja, jag använder det här för det är det vi har hemma. Och det är färgen Eggshell från Rusta. Då så bockar vi av målarkattnät. Förresten så kan vi ju bocka av koppla in robotdammsugare också. Starting to clean. Nu har denna tutat att den är klar. Vi kan bocka av hänga upp kläder på tork. Sen kan vi även bocka av plocka undan vardagsrum och hall. Jag är inte riktigt färdig med att dammsuga och torka golvet än. Batteriet är nämligen slut i dammsugaren. Det tog jättelång tid för den att dammsuga för att den har aldrig varit i det här rummet innan. Så den kunde inte så här riktigt lokalisera sig. Alltså den hade inte ens tagit halva vardagsrummet efter 25 minuter. Så det tog jättelång tid. Så den har för lågt batteri så nu laddar den sig. Så ska den fortsätta sen igen. Nu har den laddat färdigt så nu kommer den här och ska fortsätta städa. Och någon som är med under hela tiden som den städas, det är Siri. För hon tycker verkligen att den här är jätterolig. Eller hur? Siri, flytta dig! Den här dammsugaren har ju även en sån här som man kan hälla vatten i och så är det en mopp till. Så att den kan våttorka golven också. Och jag kommer ha i lite lite av den här. Den har jag ganska nyligen köpt. Jag har aldrig provat den innan. Det står i beskrivningarna att man inte ska ha i något medel utan bara vatten. Men jag har sett många människor ha medel i och jag testade själv förra gången och det funkade bra så jag kör på det ändå. Sen så sätter man bara fast den här lilla mopp-grejen. Starting to clean. Nu så ska jag bocka av dammsuga och torka golven för det är färdigt nu. Ska vi ta ner dessa, Siri? Så du får plats. Så du får plats på bordet. Nu får du inte plats där. Hej! Hej, det är fint! Det är så söt och ner. Vi har faktiskt gjort lite matlådor. Och sen här har vi kvällens mat. Sebbe har kycklingklubbor och jag har vegofiléer. Så är det bulgur med sån här grönsaksblandning. Och sås. Vi ska faktiskt ta oss an det här. Vi har så mycket sopor som vi behöver gå ner till soprummet med. Som ni kan se så regnar det jättemycket. Jag ser ingenting. Så, nu ska jag ta och rengöra sopkärlen. Och till det så kommer jag använda den här allrengöringen.
Nu kan vi kryssa av, gå ut med soporna, rengöra sopkärlen och rengöra sopskåpet. Nu ska jag fixa en sak här i sovrummet. Det är nämligen så här att jag har jättemycket hår på gardinerna. Så jag ska försöka se om jag kan få bort lite av det i alla fall. Så jag använder en sån här vanlig klädroller. Då kryssar vi av rullar av gardinerna. Sen så har vi den här punkten, promenad. Det har verkligen regnat alltså hela dagen idag och det har fortsatt att regna. Och liksom bara den lilla biten vi gick från lägenhetshusen till soprummet, vi blir typ dyngsura. Så jag kommer faktiskt skippa det. Jag känner inte alls för att gå ut och gå i det här vädret. Så promenaden skippar vi, lite fusk. Men ja, det här vädret är inte jättekul. Här ligger en liten mise här inne. Jag plockade bort alla saker som stod på den. Satte där i så att hon kunde få plats här. Hon älskar verkligen att ligga här. Du har skit på nosen du. Nu så ska jag forma mina bryn. Och jag använder bara en sån här ögonbrynskniv. Jag tycker det är lättast. Det här är ganska svårt att filma. Jag ser inte riktigt vad jag gör. Men jag brukar typ bara så här. Så jag ändrar inte formen på mina ögonbryn så jättemycket. Jag brukar bara ta lite på sidorna. Men så typ. Jag ska även passa på att ta bort hår från benen och armarna. Den här tröjan, ska slänga den i tvätten för den luktar bara mat. Jag orkar inte gå in med hårborttagningskräm idag. Så det får faktiskt bli... Eller, jag får nog gå in med hårborttagningskräm ändå för... Alltså vi har inga... Nu lånar jag Sebbes rakhyvel. Men hans blad är jättedåligt och... Alltså min rakhyvel funkar typ inte mer. Jag behöver verkligen nya blad till den. Alltså det hände ingenting. Nu ser man inte ens mitt hår på armarna. Men jag är faktiskt ganska hårig. Och det här är typ så här 3 dagars stubb. Men jag är en hårig människa. Jag är som en liten liten brunbjörn. Jag får hämta hårborttagningskrämen i alla fall. Okej, här har vi hårborttagningskrämen som jag använder. Den här tycker jag funkar väldigt bra. Och jag blir inte så här jättetorr eller uttorkad. Och det viktiga när man använder sån här kräm, det är ju att man inte har på den för länge. För om man har det så blir huden irriterad. Sen för att få bort den här hårborttagningskrämen och för att få bort hårstråna så använder jag bara en sån här handske. Och så skrubbar jag bara så försvinner håret med krämen. Jag tycker det är lättare än att använda den här skrapan som följer med. Den funkar inte riktigt för mig. Så jag kör på sån här skrubbhandske. Och samtidigt så exfolierar man ju huden så man blir lite lenare. Forma brynen har jag ju gjort. Raka ben och armar, jag rakade ju inte men jag fick samma effekt. Promenad blev det ju ingen. Nu är det bus. Så det jag gör, jag lägger på bus. Jag tycker inte om att få så här jättemörk färg. Jag vill bara ha lite solkysst look så att jag ser lite mer levande ut. Och då tycker jag om att använda min vanliga body lotion. Och så använder jag sån här gradual tanning drops. Som egentligen är till ansiktet, men det går bland in i body lotion. Och så smörjer jag in det här liksom på, ja men typ här på bröstet. Så blir det lite mer färg här, men det är liksom inte så här mycket färg så att det liksom blir skillnad från armarna och sånt här. Utan det blir bara så här lite solkysst. Sen till resten av kroppen så smörjer jag bara in vanligt med body lotion. Utan några såna här tanning drops i. Då bockar vi av den sista. Brunet av sol. Då har vi bockat av alla grejer förutom en sak på min att göra-lista. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här videon. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Ni får ha det så jättebra så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå!